kunna titta på det igen, och om målet blir överklagat så ska även då hovrätten, den andra domstolen, kunna titta på förhöret. Okej. Okay. Och det går till på det sättet att åklagaren... Okej. Okay. Mm. Och är det någonting som vi här i rätten tycker är oklart, vi kanske inte hänger med på allting, så kanske vi också har någon fråga. Och sen är förhöret slut. Ja. Mm. Mm. Så får du säga till om du inte hör oss eller inte ser, så får vi försöka justera det. Okej. Okay. Mm. Så, då är det förhör med Karim Arken och åklagaren inleder. Varsågod. Mm, tack. Ja, du vet vilken händelse det här gäller, antar jag. Ja. Ja, då tänkte jag be dig berätta så detaljerat du kan vad du minns om det här. Så kanske jag ställer frågor sen. Okej, okay. Så... Vi vaknade ungefär 1:30. Vi hörde flera skottlossningar. Alltså. Och sen min fönster det var öppet. Alltså. Jag ville stänga och sen jag hörde igen flera skottlossningar. Och när jag stängde fönstret jag såg två killar som sprängde till parkeringen. De var maskerade och en av dem hade en automatvapen. Alltså. Och sen var det en parkering, en bil som startade bilen. Och de två killar sprängde till parkeringen, de hoppade i bilen och åkte iväg. Och sen kommer polisen. Polisen kom fort 2-3 minuter kanske. Och vårans hela grannare, de var alla vaknat. Alltså. Alla går ut och alltså, kollat. Och det var mycket poliser där alltså. De släppte inte vi att komma ut alltså. Alla stoppade oss att stanna inne. Mm. Det var så. Ja, om vi backar tillbaka lite grann. Var är du någonstans när du gör dina iakttagelser? Kan du berätta om det? Vilken adress är det? Ja, det var jag hos min sambo alltså. Mm. Råckstavägen. Och... Vilket nummer, vet du det? Ja, 29. 29, okej. Okay. Mm. Är det några fler i lägenheten samtidigt? Det var, ja, det var gäster hos henne alltså. Gäster? Ja. Mm. Och jag stannade den dagen jag stannade hos henne alltså. Mm. Och du sa att du sover och blir väckt. Ja, exakt. Och du har ditt fönster öppet. Ja, vilken sida ligger du och sover mot? Är det mot ja, jag var, ja, det var läggde mig bredvid fönstret alltså, vänster sida. Bredvid fönstret. Mm. Ja. Är det mot innergården eller är det mot vägen ut? Ja, det är mot vägen. Okej. Okay. Och du sa att du vaknade av att du hör först skott. Ja, det var flera skott alltså. Mm. Vi vaknade alltså, du vet. Och sen sa du att... Sen hör du skott en gång till, om jag försöker. En gång till, ja. Vi hörde en gång flera skott också. Okej, okay. Och vad gör du då när du hör de här skotten? Ja, det är min fönster, det är öppet alltså. Jag vill stänga och sen... Jag kollar, de två killar springer, du vet. Mm-hmm. Är det när du ska stänga fönstret som du ser dem? Ja, när jag vill stänga fönstret, jag kollar att två killar alltså, springer iväg. Och var är de här killarna någonstans? Det var en trappa, du vet alltså. In i gården där du går till, här finns vägen. De sprängde från trappan, de sprängde till parkeringen. Det finns en parkering där inne också. Okej, okay. Mm. Åt vilket håll när du tittar ut ligger den här trappan? Höger sida. Okej. Okay. Mm. De här killarna, när du ser dem, hur långt är de ifrån dig ungefär? Ja, ungefär 5 meter kanske. 5 meter. Vilken våning är du på förresten? Det tror jag inte jag frågar. Ja, våning 2. Okej. Okay. Mm. Och så sa du att du ser två killar, de springer i trappan och de är maskerade. Kan du säga någonting mer om hur de såg ut? Ja, de bara hade vita kläder, masken och jag såg en automatvapen.
Bara så. Hade båda vita kläder? Ja, jag tror det. Okej. Okay. Men det är inte 100%, men en hade vita kläder, det är garanterat. En garanterat, men du vet inte om det var båda? Var det så? Ja, men, nej. Och kan du säga någonting om längd eller ålder? Ja, de var unga killar alltså. Unga killar? Ja. Var ungefär dem, vilken ålder? Ungefär kanske 20 ålder eller 18-20. Och hur, vad baserar du det på? En av dem skrek och en av dem ropade, Ahmad starta bilen. Ahmad starta bilen? Ja. Okej. Okay. Hur säker är du på den uppgiften? Ja, jag är säker. Förlåt? En gång till. Hur säker är du på den uppgiften att han ropade Ahmad starta bilen? Ja, säkert va? Och vad händer när han ropar så? Jag såg en bil där inne i parkeringen när han startade bilen. Och de två killarna springde till bilen. Och de hoppade i bilen och åkte iväg. Och hur åkte de med den här bilen? Minns du det? Vilken väg? Ja, de körde från parkeringen och de åkte till vänster sida så. De svängde till vänster sida. På parkeringen? Och de åkte, ja. Mm. Och den här bilen, kan du beskriva den? Ja, det var en svart bil alltså. Svart bil? Ja, det var en sedan svart bil. Och i förhållande till där du är, var står bilen när den startar? Kan du beskriva det? Ja, det står det längst borta höger sida. På parkeringen? Ja, inne i parkeringen. Du vet, när, okay. När du kör inne i parkeringen, du svänger till höger. Mm. Och sen du svänger igen till höger och längs sida. Mm. Höger till längs sida. Därför att det stod flera bilar alltså, du vet. Mm. Och de parkerade lite långt. Stämmer det att du har spelat in en film? Ja, exakt. Kan du berätta om den? Ja, när jag såg de killarna, de ropade... Ahmed startade bilen. Jag hade med mig mobilen alltså. När de startade bilen, då jag började filma alltså. Mm. Jag har inga mer frågor, tack. Nej, ska vi ha med Ola Appert någon fråga? Ja, tack, jag har någon fråga. Hej Karim. Hej, hej. Hej, du, jag tänkte fråga dig. Åklagaren frågade dig hur de här killarna såg ut. Och då så sa du, de hade vita kläder, masker och jag såg ett automatvapen. Ja. Kan du berätta mer om de här maskerna som du såg? Ja, det är lite svårt. Jag bara såg de hade, du vet. De såg bara ögonen. De hade såna svart masker alltså. Så de hade svarta masker för ansiktet. Så du såg, ja, gick bara att se, ja, ögonen. Är det rätt uppfattat? Ja, bara som jag såg två ögon alltså. Okej. Okay. Gällde det båda två eller var det bara en av dem som hade en sån, ja, mask? Båda två, ja, båda två. Okay. Inga fler frågor, tack. Nej, tack för det. Det är en Svantemark, någon fråga? Inga frågor. Nej. Då ska vi höra med Sargon de Basso om det finns någon fråga. Mm. Jag har några frågor, Karim. Ja. Hör du mig? Ja, jag hör dig. Vad bra.
Du känner till att när den här utredningen satte igång så har du varit i kontakt med polisen. Det känner du till? Ja. Och att det har hållits flera förhör med dig, eller i vart fall 2 förhör. Ja, exakt. Och den berättelse som du lämnar idag. Okej. Okay. Är det någonting som du har berättat för polisen tidigare? Nej, bara den som jag berättar nu. Okej. Okay. För att det är lite omständigheter som du berättar om idag som jag kan säga. Jag kommer läsa innantill vad du har sagt i polisförhör som inte stämmer med vad du har sagt i polisförhör. Okej. Okay. Och så får du väl efter eget sinne förklara vad det kan bero på. Okej. Okay. Vi kan börja med, du berättar idag att du har sett personer som är maskerade. Ja. Är du säker på den uppgiften? Ja, ja, absolut. Okej. Okay. Det hölls ett förhör med dig den 28 augusti, samma dag som det här skulle ha inträffat. Kommer du ihåg det? Ja. Då ställde polisen en fråga till dig. Såg du om det hade någon maskering? Ja. Vet du vad du svarade på det? Ja, jag svarade. De hade maskerat. Båda 2. Ja. Då läser jag innantill på sidan 139 för ordförande. Och det är andra frågan uppifrån. Då står det antecknat. Såg du om det hade någon maskering? Svaret är, jag såg inte det. Och det är ett förhör som är hållet med dig den 28 augusti 2019. Det står antecknat att du har sagt att du inte såg om de hade maskering, Karim. Ja, men jag tror jag sa till dem, jag sa att de har maskerat. Det är ett förhör som är uppläst och godkänt. Mm. Har du varit i kontakt med någon efter de här förhören, inför idag? Efter polisen du menar, eller? Ja. Ja, de kom flera gånger och de frågade mig så. Ja. Har du pratat med någon annan? Har du läst om den här händelsen på något sätt och så vidare? Ja, de kom och frågade mig. Kan du säga så som jag säger nu till er alltså. Mm-hmm. Samma sak. Samma frågor, samma sak. Sen finns det ett till förhör som jag hållit med dig dagen efter, den 29 augusti. Kommer du ihåg det? Ja. 29 augusti. Mm. Och då står det nämligen antecknat så här på sidan 141. Okej. Okay. Det är andra stycket ganska mitt på där. Jag säger det till domstolen. Arken såg inte om männen var maskerade eller hade någonting på sina huvuden. Nej, nej, nej. Det är fel. Jag kunde inte säga så. De frågat mig, såg du deras ansikte? Jag sa, nej, ja, jag såg deras ansikte, men de hade maskerat. För att det jag ställer mig frågande till, Karim, det är ju viktigt att du talar sanning nu, va? Och att du inte har fått till dig uppgifter på sätt som kan ha påverkat dig. Ja. Jag nu läst... Jag 100%... Jag är 100% säker. Ja. De var maskerade. Okej. Okay. Och det är därför jag undrar, för att i den uppgiften som du lämnar idag om att du har sett maskering. Ja. Den är helt ny. Du har fått frågan upprepade gånger under förundersökningen. Och samtliga gånger har du sagt att du inte ser om det finns någon maskering. Därför undrar jag varför du kommer idag och säger någonting helt annat än vad du har sagt i upprepade förhör. Ja. Nej, nej, nej. Det var 5 meter nära mig. Jag kunde se dem ansikte, du vet. Det var en lampa som lyser i den trappan. Så jag kunde se dem. Okej. Okay. Så de hade maskerat. Men ska man förstå polisen. Det som att har polisen då antecknat fel i alla de här förhören? Ja, men kanske. Jag vet inte. Men jag kommer ihåg inte. Alltså. Okej. Okay. Men jag sa så nu som jag ser. Alltså. Okej. Okay. Sen kan vi ta uppgift nummer 2 då, de här personerna som kommer springandes om att de skulle ha haft automatvapen. Ja. Har du berättat det för någon gång för polisen i något förhör under hela den här utredningen? Ja.
Jag berättade till polisen, jag såg den, en av dem hade en vapen. Jag såg en vapen, automatvapen. Det var en kalasjnik. Mm. Det är intressant att du säger det, för att jag kan säga så här att jag har läst igenom dina förhör och det är i vart fall två förhör. Ett som är hållet klockan 01.57 den 28 augusti. Mm. Och ett förhör som är hållet med dig som börjar klockan 13.40 den 29 augusti 2019. Inte i något förhör av de här två har du någonsin sagt att du har sett ett vapen. Inte någon gång under hela utredningen. Och så kommer du idag och påstår att du har sett vapen. Hur kommer det sig? Det var lång tid att gick. Alltså. Jag kommer ihåg inte. Alltså. Nej. Det var som de frågade mig. Ja, men när ska vi förstå det som att du kommer ihåg bäst? Det här är ju dagen efter, eller kommer du ihåg det nu bättre? När kommer du ihåg händelsen bäst? Jag bara säger den dagen som hände, som jag såg nu. Alltså, jag minns mig nu, alltså, du vet. Ja. Den dagen som hände, jag berättar så. Som jag såg, vad hände då? Så. Har du läst om den här händelsen i tidningen? Ja, tidningen. Jag läste. Ja. De flera skriver så olika. Alltså. Ja. Har du läst om den här tidningen någon annanstans? Kanske på Flashback eller på internet någon annanstans? Nej. Okej, okay. Utan det är tidningen du har läst? Ja, jag har tidningen Aftonbladet kanske. Ja. Har du läst någon mer tidning om den här händelsen? Nej, jag har läst lite mer. Alltså. Har du pratat med någon annan än polisen om den här händelsen? De flera stycken, de ringde till mig, alltså. De frågat mig hur jag filmat, hur hände då, så jag bara berättade som jag berättar nu. Ja. Också. Men vi kan fortsätta då. Mm. Den här bilen. Ja. Om vi börjar med färgen. Ja. Vet du vilken färg det var, eller kan det vara olika alternativ? Nej. Jag såg bara svart bilen. Ja. Kunde det ha varit mörkblå? Ja, kanske kunde bli mörkblå, men jag såg bara svart. Ja. Det kunde ha varit mörkblå, men du tror att det är svart. Ja, men du är själv, alltså. På natten du kan inte se det är mörkblå eller svart. Mm. Alltså, ja. Jag tycker att det är svart bil, alltså. Ja. Ja, men jag förstår. Är det en bil som du uppfattades var en kombi eller sedan? Det var sedanbil. Okej. Okay. Är du säker på den här uppgiften idag? Ja, 100%. Ja. Då läser jag innantill på sidan 141 i förundersökningen för ordförande. Arken uppger vidare att bilen som åkte iväg var en kombi. Och att färgen troligen var svart. Han tillfrågades om bilen kunde vara mörkblå. Han svarar, jag tror den var svart. Här står det antecknat att du säger att det är en kombi. Ja, jag tänkte det är kombi, alltså. Men nej, det, sen jag tänkte det inte var kombi, du vet. Om jag ser kombi, det var en stor baksida. Men det är som, du vet, när bilen... Baksidan, jag såg den där fönstret, alltså, det var liten, alltså. Då jag tänkte det är inte kombi. När ser du det? För att det här är ju ett förhör som är hållet med dig den 29 augusti. Då säger du att du ser en kombi. Nej, jag tror inte det är så kanske. Ja, de antecknade det fel också? Ja, de antecknade det fel. Okej. Okay. Du, det här med att det skriks Ahmed, är det så att det skriks Ahmed bara, eller något liknande? Eller just det här med, skriks det också som du säger idag, Ahmed startar bilen? Ja, han sa, han ropade, Ahmed starta bilen. Okej. Okay. Har du berättat det för polisen någon gång? Ja, absolut. Då står det antecknat då. I förhör med dig. Sidan 140. Mm.
Mannen ropade Ahmad eller något liknande. Omedelbart efter namnet ropades så startades en bil på andra sidan av Rockstavägen. Ja, han ropade Ahmad, starta bilen. Men det har du inte berättat, utan jag har förstått det på Nej. Dina förhörsuppgifter upprepade gånger att det bara skriks Ahmad. Och sen att den startas en bil, det är en annan sak. Oh, jag kommer ihåg inte, men jag hörde i alla fall. När de sprängde, de skrek, Ahmad, starta bilen. Mm-hmm. Sen jag såg den där inne i parkeringen. Han började starta bilen. Vad var det för sorts bil då? Vad var det för modell på bilen? Men jag såg inte modellen alltså. Fick du någon uppfattning om vad det kan ha varit för bilmodell? Ja, jag hörde sen. De sa att det var en Honda. Alltså. Ja, det här blir intressant. Du hörde sen att det var en Honda. Vart har du hört det? Och jag hörde den efter 2-3 veckor kanske. Vem har berättat det för dig? Jag kommer ihåg inte. Jag tror det. Jag läste på tidningen alltså. Och vad var det för intryck du fick då, där och då? Jag förstår inte, kan du säga. Vad tänkte du att det var för bilmodell? Ja, jag tänkte det var en Golf. En Golf? Ja, jag trodde det var Golf. En Volkswagen? Exakt. Men sen har du fått bättre berättat för dig att det är en Honda? Ja. Jag trodde det var... Jag sa till polisen kanske det var Golf alltså. Men sen jag hörde den där Honda. Är det bara via tidningen du har fått uppgiften om att det kan vara en Honda? Men jag kommer ihåg inte. Kanske är det polisen sa till mig eller jag läste på tidningen alltså. Jag minns inte. Så antingen är det polisen som har berättat för dig att det är en Honda... Eller så har du läst det i tidningen? Ja. Men du vet inte vilket av det? Nej. Inte 100%. Du säger idag att du ser... att du ser... personer hoppa in i en bil? Ja, de två stycken hoppade in i bilen. De var tre stycken. Är det någonting du ser eller är det någonting du hör? Jag ser. Okej. Och då blir det intressant naturligtvis. Vart är det de hoppar in i bilen så att säga? In i parkeringen. Ja, men vart är bilen? Vilken dörr är det de öppnar? Du ser det. Det baksida, jag såg en kille som han öppnade bakdörren alltså. Han hoppade in. Han hoppade in i bakdörren? Ja. Du vet, det var en mycket träd här alltså också. Ja. Men det... När de sprang i vägen, bilen var redan startat. Och jag såg en kille på bakdörren, han hoppade in. Ja, just det. Och den ena killen då... Öppna dörren, bakdörren. Passagerarsätet bak, eller hur? Ja. Och hoppar in. Det ser du. Ja. Och den andra personen då, vart hoppar han in? Men det är andra personer, jag vet inte 100% vilken framme eller bak. Jag såg inte ens. Det var lite svårt att se. Så. Ja. Jag tror han hoppade också baksidan. Båda tar bakdörren. Hoppar in där bak, alltså baksätet. Ja, baksätet. Exakt. Och när du säger det här, hur säker är du? Vad sa du? Hur säker är du på den här uppgiften att du ser folk öppna bakdörren och hoppar in där bak?
Men när de öppnade dörren, när de ropade, Ahmed öppnade, starta bilen. Men jag såg dem spränga till bilen. Jag hörde de dörrarna som stängde, alltså, du vet, öppnade och stängde. Det betyder att de hoppade in i bilen. Ja, det är ju en sak att du drar slutsatsen av att du hör bildörrar öppna och stänga. Men du säger nu att du ser att en person öppnar bakdörren, eller hur? Ja, ja, exakt. Är du 100% säker på det? Ja, ja. 200%. 200% säker? Ja. Bra, då har jag inga fler frågor. Har Carl Adam Åhnberg någon fråga? Jag har inga frågor. Nej. Jag hade en fråga till. Ja, åklagaren, varsågod. Jag tänkte plocka upp där försvararen lämnade. Det handlar om det här iakttagelsen av att du ser att någon hoppar in i bilen. Mm. Där, du hörde angående det också. Ja. Och då tänkte jag fråga dig, minns du vad du har sagt i polisförhör om det? Om du såg någon hoppa in i bilen? Nej, jag minns inte. Nej. Du hörde så av polisen, försvararen har varit inne på det förhöret. Det första förhöret som hölls, som var ju bara precis efter händelsen där på natten, 01.57 började. Mm. Och då tänkte jag läsa på sidan 139, för det är lite avvikande där. Ja. De sista raderna där så står det. Såg du vart personerna satte sig i bilen? Ja. Och då har polisen antecknat i alla fall. Nej, jag vet inte, det gick för snabbt att se. Ja, men jag, nu alltså, du vet när du, en killen som de sprängde, jag såg därifrån alltså, som när de öppnade dörren, jag såg en kille alltså, som, men jag såg inte andra killen. Den ena killen, men jag hörde killen, som två dörrarna stängdes på en gång, pam pam. Förlåt, vad sa du? Du hörde? Jag hörde som två dörrarna öppnades och sen stängde. Mm, men såg du det? Nej, jag hörde. Du såg inte att någon hoppade in i bilen? Nej, en kille som jag såg, han öppnade dörren, han hoppade i baksida. Okay. Men andra också, men jag såg inte andra. Okej, okay, nej. Jag har inga mer frågor, tack. Jag har en fråga till från den där. Varsågod. Från vilket våningsplan gjorde du din iakttagelse, sa du? Vad sa du? Från vilket våningsplan gjorde du dina iakttagelser på Råckstavägen 29? Det räknas, vänta, en, två. Det är tre vägen, inte två. Okej. Okay. Så att då ska vi glömma bort det du sa först om att det var andra våningen. Det var tredje våningen. Ja, ja, ja. Det räknas, och tredje, va? Första de räknas inte, tredje. Tredje våningen. Okej. Okay. Ja. Ja, då vet jag. Mm. Det var inte någon ytterligare fråga från någon? Nej?